Hej och välkomna till en ny vlogg med oss, Robban och Jeanette. I dagens avsnitt så kommer det hända massa olika saker. Vi har varit i en poddstudio idag och vi kommer att vara på ställplatsen och få med oss lite folk dit och som ska hjälpa oss att titta och kanske få lite idéer till hur vi ska göra med ställplatsen. Ja, inte det spännande? Det vet vi, men Ja, men vi behöver lite tips och lite idéer. Ja. Så det händer i denna veckans vlogg och vi släpper någonting spännande eller tråkigt. Det är med vemod vi står här, men häng med! Häng med, kolla vad vi gör och vad som händer. We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Vad händer idag, Robban? Och du väckte mig ur sängen och jag fick inte sova färdigt. Nej, då ska vi greja lite vid ställplatsen. Det kommer några killar som ville hjälpa oss lite. Ja. Så jag ska ta med mig en liten motorsåg, en liten trimmer och en liten häcksax. För att fixa till lite. Okej. För Spännande. nu börjar det närma sig. Ja. Nu börjar det närma sig. Så idag ska vi vara lite byggherrar och byggtanter då. Ja, Vi ska bygga idag. och röja. Röja och rensa. Ja. Det ska vi göra. Mm. Så let's go. Så välkommen till en ny veckas vlogg med tokingarna Robban och Jeanette. Jag är jättetrött och vi är så förkylda efter Elmia. Ja, Ja. Och tar på mig lite färg här för jag ska se pigg ut. men jag har färg och pensel där inne. Det låter bra. Nu kör vi. Framme på ställplatsen. Jajamän. Jag måste passa på att tacka Håkan som har gjort den här till mig. Håkan, en följare. Ja. Vilken snygg det. Ja, det är... Jag vet att du är så stolt över den. Ja, tack så mycket Håkan. Den används flitigt. Klockrent. Ja, den är verkligen jättefin. Ja, jag är jättenöjd och glad. Ja, men nu är vi här igen. Och nu är det skarpt läge för nu ska det röjas och klippas och fixas. Ja, det har ju gått ett par månader får jag väl säga. Så nu är vi här på riktigt känns det som. Konstigt också. Nu drar vi igång. Tog du det första du gjorde? Säger du? Tog du det första du gjorde? Ja, Okej. den ska bort. Ja.
Sådär ja. Nu har vi klippt buskarna. Grenarna som hade växt lite vilt här emellan. Nu är det klart. Nu är det kallt kanske man kan säga. Men det kommer bli fint när de växer upp sen. Och lite tydligare för vi som sätter upp skyltar och markeringar för hur man ska stå. Så nu ska vi ta bort den här delen. Skylten och det ska bort. Så det ska bli lite bredare ingång här. Lätt att köra in och ut. Och på den här sidan här bakom är det plats för 2 bilar. Så det är lyxigt stora platser. Ja. Nu händer det grejer. Nu får vi besök med grejer. Kommer ju hjälpen. Wow. Här kommer de från Derum i Borås. Med lite brädor till oss. Tjena P.O. Sågarbyxorna på. Jajamän. Jag har ju haft motorsåg och Ja, grejat faktiskt här nu. roligt Vi har här. röjt Hej. här. För det var Jeanette, hej. igenvuxet lite. Ja, vi har inte träffats för du är från Så jag Derum får eller? hälsa från din kollega här. Tjena, tjena. Tjena, hej. Jeanette, ja. Robert. Trevligt. Du måste vara från P.O. Göteborg eller? Alingsås. Hallå? Ja, jag Alla i tänkte. Alingsås är problem. Ja. Ja. Alla i Jönköping har vi lärt oss heter Fredrik. Ja, Jag tror vi har väldigt sprungit många. på 7-8 Fredrik. Ja, Fredrik. Ja, men ditt är du med. Ja, men. Nu kommer nästa hantverkare här. Ja, hämtat ut nya kläder och allting. Ja. Jag måste ha ny tröja nu. Ja. Hallå, hallå! Tjena! Hej, Robert! det är bra. Tjena! Välkomna. Hallå. Ja. Hej, Jeanette. Hej. Tjena! Ja, bra. De har ju för fan köpt samma. Det är ju den jag har Glamping Explorer på ju. Ja, Exakt inga den. grejer. De är riktigt goda faktiskt. Ja. Det är exakt den färgen jag köpte jag. Tjusigt. Skulle man kanske velat förbereda här i och med att det är så jävla hårt i backen. Okej. Och sen ska ju de vara helt nedskruvade då, skruven. Okej. Nu har vi kommit på idéerna och vi ska Ta en 50-60 upp då. Kapa en och så lägga den uppe på då i så fall. Eller kapa den och så fästa den och så fästa den uppe på det. Ja. snackas för fullt här. Sätt. Det blir en jävla skillnad i stabilitet. Träslyrke. Ja, men då, för då kommer den ju ner hela. Ja. Lite så här Ja. markskruv så ska vi nog få ordning på detta. Så antingen om man kör vinklar eller om man tar 95 eller 70 stolp. Stolpar upp den där. Stolpar Och upp sen det. sätter du den Ja. rätt höjd. Ja. Så att du också får den Mm. om du vill ha den rak. Mm. Så det är svårare än så är det inte. Nej. Men du vill ha den så långt ner för stabiliteten om någon kör på grejerna eller? Ja, men dels det, men också att skruven, det är ju samma som de andra skruvarna. Så de ska ju vara i marken. Mm. Och det har ju med hållfastheten att göra, absolut. Nu släpper du upp en sån 360 på varje ställe så vindskydd. Ja, det är förbannat smidigt. Koll på läget eller? Koll på läget, ja. Ja. Men det är väl just det där
50, 60? Jag bara plockar i upp igen då. 595, ja precis. 600. Ja, nu är vi på väg att hämta lite stavräcksskruvar, markskruv. Till vårt lilla bygge. Nummer 3. Här är nu stavräcks. Här har vi det rummet. Nu ska vi hämta lite mer grejer för bygget. Nu är vi i Borås, Viared. Här finns allt vi behöver. Ja, nu har vi hämtat grejer. Här. Nu jäklar ska det hem och byggas. En riktig mötteknackare. Nu är du glad, va? Mm. Ja, men då så. Här är spik. Alla möjliga prylar. Inte spik, skruv. Skruv, ja. Det är bäst att du rättar mig. Kaffe och mat har vi fått i oss. Och nu är det direkt till Kronogärde ställplats. Vi måste ju också, de måste ju upp då också. Ja, det vet jag. Men vi skulle ju bara markera platserna för att kolla. Ja. Men... Ja. Men, ja, nu är de så. Mm. Då tar vi och skruvar fast. Nu tar vi de grova skruvarna. Vad är den? Vad ska du ha, Makitas? Det står själva. Det här blir bra. Jag tror det blir perfekt. Vi börjar där. Perfekt. Jag trycker inte, jag bara håller. Ja, det är ju fantastiskt. Så Och du menar till och med jag kan göra detta? Ja. Ja. Och de här ska ju vara långt ner. Ja, Så långt ner det bara går. okej. Ska vi bara kolla så att vi får det lite rakt med här. Hur är vattenpasset då? Så eller? Ja, Men så kanske. ja, ish. Men vi sätter den där. Mm. Eller? Så. Smidigt och enkelt. Fasen var grymt.
Det bästa är att man kan återanvända de här sen ju. Ja. Det är bara att ta upp dem och sätta dem på ett annat ställe om vi sitter fel. Absolut. Och om det känns som att våra fordon och gäster inte förstår hur man ska stå, så får vi väl göra om. Så, tar vi den där. Nu ser det lite sned ut. Ja, men den får vi rikta till med... Vi ska ju skruva fast. Ja, okej. Så det får vi rikta till sen. Den får också rikta till lite. Så, nu är det så då, Jeanette Andersson, att vi ska ha de här små. Ja, just det. Ja, de är ju sneda, men det får vi rikta upp sen. Ja. Då ska vi ha dem här. Och de passar ju inte där. Det brukar alltid vara bits i här, men... Inte nu. Det är den största. Den här orkar det då. Så, nu är en uppe. Nu ska vi igång en till med lite vattenpass och grejer. Där är den ju rak, vet du. Ja. Där någonstans, där. Ja, men då justerar vi det med Men det justerar vi med den. överliggan. Ja. Eller ja, den. Okej, kör vi nästa. Kolla. Det är ju något fel på den där. Den är ju helt förstörd. Vad är det för tunna blad till det här materialet? Det står ju wood för fan. Nu gick det att rätta till det. Ja, det här måste ju vara... Ja, det får vi fråga om, det är konstigt. Ja, du hör ni. Hör ni. Nej. Ja, det blir ju bättre så, men snyggt. Kanske det inte är. Men nu börjar vi med denna, så får vi väl suga lite på det här. Så, nu har vi byggt en avgränsare där. En liten kort. Så man kommer in. Och så har vi första platsen här. Andra här ute. Ganska stort här också. Man står på längden här. Längs med kullen. Så. Och första platsen är här inne då. Så 2 platser här. Och här ska vi göra avgränsningar. Och det får bli imorgon. Nu hinner vi inte mer. Men bygga sådana staket här också. På något sätt. Och vi har röjt. Tagit bort buskar idag. Och här på denna sidan ska vi också sätta upp kanter. Här har vi Bauhaus Diner. I deras andra del av restaurangen som vi missade när vi var här. Jag ska se om jag kan filma det lite bättre ljus. Ser ni vad läckert? Så här kan man sitta och käka goda maträtter. Vara ett gäng, ha trevligt.
och bara njuta när man står på ställplatsen i Fritsla. Läckert, va? Vad har du beställt idag? Det här är en klassisk hamburgare som alla pratar om. Oklahoma. Dubbla hamburgare. Stekt lök, ost. Wow. Wow. Det ser ju grym ut. Maffig du. Den är maffig. Jag tog också något maffigt. Kolla. Wow. Pommes fritesen är galet goda. Iste såklart. Juhu. Riktigt bra burgare. Nu är det jobb igen. Nu börjar vi åka tillbaka och jobba lite. Fint väder. Så, nu så. Nu har vi fått på lite svart färg här. Vi måste åka och köpa mer färg. Men snart. Oj. Med tåget igen. Varje gång jag sätter på kameran så kommer tåget. Jag vet inte. Det går inte så ofta, men det verkar jag tajma tydligen. Men det känns jättebra. Nu ser ni kanske inte så här. Men som jag varit inne på förut. Platserna är rätt stora. Så det kommer nog bli bra. Robert är trött. Vi är trötta. Men nöjda ändå. Det är ju inte rakt. Ingenting är rakt. Ingenting är rakt. Jag är så besviken på mig själv. Ingenting det har är... med skruvarna att göra också. Nej, men det är så, de här markskruvarna såklart. Ja, men det var inte det är ju mitt fel. Också. Jo, men alltså det går ju inte att få det helt perfekt. För det är inte på, det kan ju vara stenar under, berg under. Jag är lite besviken på mig själv i och med att jag skulle tagit med mig min gyrokap. För sågningarna är, ta mig 17, katastrof. Men... Du är sträng mot dig själv. Ja. Men du har gjort några söta stötter där, ser jag. Ja, men det har inte... Ja, det var ju för att skruva... Ja. Men så är det väl, herregud. Det behöver inte vara helt perfekt, herregud. Det är inte de som vi alla ska njuta av. Utan det handlar ju bara om att man ska få lite koll på hur vart man ska ställa sin bil lite. Och vi kommer att lägga in en liten situationskarta. När man skannar sin kod så ser man om man blir osäker. Men vi har väl inte sagt att det ska vara några sådana här regler att man måste backa in och sånt. Utan det gäller ju att hålla avstånd till varandra istället. Mera. Ja. Det här är inte lätt här. Men det är kul. Jättekul. Där uppe går tåget nu till Borås. Mm. Ja, men då väntar nya äventyr nu. Ja, det är nya äventyr. Nya äventyr. Nya äventyr. Jag är lite trött. Ja, det är klart vi är trötta. Men det kommer bli bra detta. Ja. Ja, men välkommen till nya stora Husbilspodden avsnitt 20. Avsnitt 20. Ja. 5 månader senare. 5 månader har gått och wow, säger jag bara. Idag sitter vi i en poddstudio i Fritsla. Ja. Vi var ute och körde, jag och Jeanette, och ramlade in på The Content Factory. Och träffade Andreas. Jajamän. Ja, jag heter som sagt Andreas Levin och jag driver thecontentfactory.se här i Fritsla. I de gamla fabrikerna fick jag möjlighet att starta en podcaststudio. Så här kan man komma in och producera sin podd, göra sin videopodd om man vill ta nästa steg i poddskapandet. Skapa webbinar om man är ett företag eller hålla digitala utbildningar. Så här kommer det finnas ett flerkamerasystem så man kan ha mixerbord och sända live direkt ut på nätet om man vill det, eller förproducera. Och man kan jobba helt själv, hyra lokalen, bara hyra studion. Eller så jobbar man med mig som producent och se till att man får hjälp hela vägen in. Så man kan göra poddar och webbinar utan teknikstress. Ja, men det är ju helt fantastiskt, för det här kan man komma överens med Andreas om hur man vill lägga upp det.
Och vi kommer även spela in nya Stora Husbilspodden här. Idag kommer vi sitta här och spela in. Ni är så välkomna, Ja. superkul. Tack så mycket. Men vad Ett har hänt? litet speciellt avsnitt idag tror jag. Ja, det är det. Det är lite speciellt. Men Det- det har ju hänt så mycket. Vi har ju kommit hem ifrån Elmia. Ja, Robban, vi ska ju dra i handbromsen och inte släppa handbromsen. Och det ska vi också prata lite mer om. Det ska vi göra. När vi hade startat podden så har det ju hänt väldigt mycket. Vi har ju träffat så mycket goda människor och det har hänt jättemycket. Och under den här poddresan så har ju vi startat ett nytt företag tillsammans med Patrik från Värmland. Och den bomben släppte vi på Elmia att vi har startat ett företag som heter Park and Camp Sweden AB där vi kommer öppna en ställplatskedja över Sverige. Och nu ska ni få höra, det händer väldigt mycket där. Och Ja, det har ju kommit ut och nu är det så att vi har fått enormt mycket respons på detta. ja, Som gör att vi känner bara att vi måste dra i handbromsen någonstans. Och jag ska säga att vi har också träffat följare till oss som har sagt och är lite oroliga va? lite oroliga, ja. Jaha. För att hur ska ni klara av allting? Och det är så att nej men det är ingenting, det går så bra allting där. Men nu är det nog så att någonting måste vi inte pausa utan vi drar i handbromsen. Och sen vad det här blir, det kan vi inte svara på idag. Utan att jag tänker så här att nu har vi så mycket grejer på gång. Och vi har ju vår YouTube-kanal där vi älskar ju inspirera. Vi älskar att visa upp saker. Vi älskar att testa saker. Vi älskar att filma det vi gör för att ni där ute också ska kunna ta del av smakupplevelser, äventyr, Platser. prylar och vi älskar ju grejer. Och allt inom det här med camping och men också mat, upplevelser. Och det tänker vi att vi ska fortsätta med det på våran kanal, YouTube-kanal. Och vem vet, vi har ju också tankar att kanske får vi in lite redaktionella inslag i våran YouTube-kanal också. Som blir lite poddliknande på något sätt. Men att det är Glamping Explorer då, det är vi, du och jag Robban, som kör vidare det här. För vi har ju älskat att sitta så här och podda och vi har älskat att träffa våra gäster och ha inslag där vi kan ge er kunskap. Den här resan som vi har haft nu på 5 månader, över 5 månader när vi har lärt oss, vi har jobbat hårt och hela den här produceren. Vad heter Vad ska du säga? En producent. Poddresan. Nej, ja. Hela den här poddresan har vi vuxit jättemycket med och fått lära oss väldigt mycket. Från början, vi kanske är lite vana snackare då. Vi brukar ju snacka och ha lives och allt det där och vi har ju poddat förut. Men att driva det själv har varit en utmaning på så sätt att det har varit så lärorikt. Vi har liksom ljudteknik och sånt kunde vi inte innan på det sättet. Inte på det sättet, för det har vi inte behövt bry oss så mycket om. Inte i poddformat. Nej. Men alltså vilken resa. Det här har varit så roligt. Det är lite vemodigt, det är lite ledsamt också för vi tycker ju detta är roligt men vi måste också tänka på oss själva. Ja, Jeanette. Ja, men man vill inte, jag vill inte säga hej då. Jag gör inte det. Jag säger Nej, men vi säger inte hej då utan häng med oss på den andra sidan. Där händer det mycket också. Eller också, vi kör på som vi brukar göra. Men... Vilken djup suck du drog nu du. Ja. Vi tänkte att vi ska slänga in lite bloopers. Har vi fått in några bloopers också? Eller vi gör väl aldrig någonting så vi... Jo, det gör vi hela tiden. Det kanske blir några roliga grejer som vi har... Och då har vi invill Klipp. Och då börjar vi med... Hej och välkommen till nya Stora Husbilspodden. Jag var inte beredd. Nej, det märkte jag ju. Det kom ju inget. Nej, vad menar du nu? Ska vi läsa det ihop eller ska vi liksom... Ja, men lite sådär. Ja. Eller? Eller? Ja. Kanske. Kanske. Faktiskt. För vi har varit på en av Sveriges största
Från hela. Ja. Låt lite glådare då. Välkommen till ett nytt vecka. Nej. Klipp. Åh, fy fan. Och då...